Glimt Sports Hockeymagasin presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad och Motortrend. Ja, då ska ni känna er hjärtligt välkomna till Glimt och Glimt Sports Hockeymagasin här och jag har fått två gäster precis som vanligt och det är inga vanliga här utan det är två tunga grabbar. Thomas Rundqvist, välkommen! Tack för det! Jonas Höglund, välkommen! Mm, tack så mycket! Hur ja, har sommaren varit Jonas? Den har varit bra, men det är väl som de säger alldeles för kort. Men den har varit bra tycker jag. Jag har varit nere i stugan på västkusten och kunnat nyttja där och badat mycket och åkt lite båt och, och spelat lite golf. Och, så man har hunnit med en hel del ändå. Och hockeysugare, det kommande ja, då? Absolut, det är den här tiden på året när... Jag brukar säga att det är två tider som hockeyspelare som man längtar efter. Det är den här tiden när säsongen ska dra igång. När man har klarat av träningsläger och allting det här. Och sen, och så, och sen när slutspelet ska börja. Så det är de två tiderna som jag uppskattar mest som hockeyspelare. Mm, Thomas. Ja, nej, det är väl ungefär samma. Det är man försöker väl hinna med det man vill göra på sommaren så mycket som möjligt. Och sen nu när sommaren är slut, då, då tar ju höstens aktiviteter över och det, det är ju lite hockey. Mm. Jag kom jämt, det har varit lite halvris i Champions League-matcher och, och så där kan en tycka. Är det så när ni spelat, när det är en tre veckor, en månad kvar till säsongen, då tar man lite medvetet lite lugnare för att inte bli skadad till premiären? Nej, det tror jag inte. Mm. <laughs> nej, nej, man vill ju vara så bra förberedd som möjligt när det är säsongen startar. Så det, det går inte att gå ut på en hockeymatch och ta det lugnt, utan man kör ju, kör ju fullt ut varje gång. Liksom. Så att det, det är Omedvetet kanske man tar det lite lugnare, men det är ju ingenting som man... liksom Den inställningen är svår att ha. Det kan ju bero på vilken position man har i laget också. Alltså men många, det är ju alltid en konkurrenssituation och alla som är med vill ju vara med i premiärlaget naturligtvis. Så att, Känner du att du är lite på gränsen så då får du ju visa framfötterna än på försäsongen. Mm, mm. Lite skillnad på ingångsvärden där. Då rullar vi igång. Jag kommer tippa serien här och ni får uh, fylla i här. Då. Jag börjar på 14 plats plats. Malmö, ungefär samma lag som förra året. Fyllt på med Line, den den gammal, uh, ja, som har varit en yngre stjärna så det kanske finns lite utveckling i. Uh, Söderberg kom förra året, där bröderna Västerholm, där bröderna Lauritsson. Det är lite lika, Malmö får tufft då. Ja, det tror jag också. De, de hade ju det tufft redan i fjol och har väl inte fått nyförvärv som gör att den hoppar högt, så att säga. Men, men det är ju ett tungt lag att möta och, och det är klart, de hade Alsenfelt i mål och som skulle vara den stora räddaren i, i fjol, men han sviktade väl lite grann kanske. och så det är väl, eh, hoppet står väl till kanske att de har, om de nu har förstärkt på målvaktssidan så de får, det. annars så är det väl, eh, backsidan är ju medioker tycker jag. och där är de ju tunga, men de saknar ju farten. Ja, nej, som sagt, målvaktssidan var vi inne på. Adam Werner har ju flyttat dit nu. Superlöfte som var här i flera år, så att, och var Testa lyckan där borta. Det är tufft som målvakt att slå sig in i Anuel, framförallt i hans ålder. Så han har nog en målsättning att komma tillbaka. Jag vet inte exakt. Vad han är född 99 eller 98? Något sånt där. Så han är fortfarande ung. Så han har nog inställningen att han vill tillbaka så fort som möjligt. Men förutom, och det, jag tror att han kan göra det riktigt, riktigt bra för Malmö. Han måste göra det bra ifall de ska kunna hänga kvar. Sen är det som sagt, som Thomas var inne på, backsidan. Väldigt slätstruket. Bröderna Lauritsen håller, håller SHR-klass, men det är inte på den högre halvan enligt mig. Karl, Karl Söderberg är ju en elitspelare, var ju i toppen av redan i fjol, fick ju dra ett tungt, tungt klass i, i offensiven där. Får väl hoppas också då på att hela här Kristian kan, han var ju som ung, så att, och är fortfarande ung, så han har väl också en målsättning att komma tillbaka och ha en stark säsong här nu. Så att, men jag är nog villig att hålla med om att det blir nog en, en 14 plats för dem. 13 här då, där då. sätter jag Timrå. Timrå har ju vässat kraftigt på forwardsidan. Lagkaptenen i OS, Vedin har de med, Dahlén, och ja, det är ett jätteband framåt om vi säger, men sen backsidan och mållagssidan. Det krävs ju mer än fyra bra forwards eller fem för att det ska funka det här. Ja, jag håller med. Deras backsida ser inte bra ut, eller ja, inte. Jag är enligt mig är inte stark ut i alla fall, men forwardsidan däremot, de har ju fyra riktigt, riktigt, riktigt intressanta nyförvärv där jag är lite överraskad över att Dahlén kommer hem. Jag trodde faktiskt att han skulle få ett nytt kontrakt där borta. Han hade ändå en hyfsad säsong som rookie där borta tycker jag. Sen vet man inte om han blir erbjuden, hur det ligger, hur snacket har gått i hans fall där. Men eh, han är ju helt klart analmässigt eh, mässigt så att, eh, och skulle klara av att spela kvar där borta, absolut. Så att, och som du säger, Lander har hjärtat kvar där uppe. Wedin. Ja, de ser intressanta ut på förvarssidan, men det ska hållas tätt bakåt också. Mm. Thomas. Ja, mm. Nej, det finns väl inte så mycket att tillägga, så är det ju. Det, bakåt sett så är det ju ett stort, stort frågetecken. Uh, framåt, uh, okej. Okay. Uh, Lander är ju en jätteviktig spelare för det. dem naturligtvis, ja, som kan spela åt båda håll och är en bra ledargestalt och så vidare. Så får han vara hel så uh, kommer han ju att bidra på, på ett stort sätt naturligtvis. men, men uh, uh, Nej, jag, jag kan hålla med dig där. De kommer att hamna i nedre regionen. Mm. Tolva Oskarshamn, jag tippar om tolva. Nia förra året slog klubbrekordet med, med den platsen, men får ju byta ut spelare återigen. Olofsson och Rostor som spelar första linan här med Karlkvist försvinner, men har ju hittat bra spelare, bland annat en back här då, som bland annat har spelat en hel del matcher i Pittsburgh inte för så länge sedan. Då var man, de, får, de får kriga för att, för att, för att ja. hålla sig på rätt här. Ja, det får de göra och det är ju så tyvärr för dem då att man tappar ju hela tiden sina bästa spelare om man är, är ett lag på under halvan. Nu och, och, och har ju Fröberg gjort ett bra jobb och hittat ersättare tidigare men de har ju tappat lite för viktiga pjäser, tycker jag, för att de här kärnspelarna som trots allt har varit med ett par år. Så det är nog... Jag ifrågasätter inte din placering. Nej, jag, jag håller med också. Jag tror att de kan få det tufft också. Så nu var inne på, Olofsson, karl Karlkvist, den kedjan var ju en av SHLs bästa kedjor mm. stora delar av förra säsongen och bar ju Oskarshamn offensivt. Jag nu får väl hoppas för Fröbergs skull då, att värvningarna han har fått dit kan slå väl ut i år också. För han har ju lyckats med en, ganska liten budget, eller en väldigt liten budget, ska man säga, att de har har för mått mätt. Så att, eh, att de slår väl ut för dem. Så att, men de kommer vara där nere, det är ju helt klart. Vi är hyggligt överens om det längst ner här. ja Ja, definitivt. Mm. Älva-Linköping äh, har fått in Fantenberg, har fått in Hultström har fått in Ratti från Timrå som var oerhört bra förra året. Äh, en bra målvakt, Högberg, men det känns på något sätt med Linköping som det är har är svårt att ta er uppåt. Mm. Och vad det beror på, det vet jag inte. För de har ju, ekonomin är stark där. och De, de har ju tippat sitt topp i många, många år. Men de bör, lyckas aldrig, tycker jag, nå sin fulla potential. Man tror alltid mer om dem inför varje säsong. Men nu, nu, kanske de, nu när vi tippar dem längre ner i tabellen, så kanske de överraskar. Och, och slår, ö, överraskar positivt istället. För att det har varit som du säger, det har varit, de har haft det tufft. Nu får vi se, Jakobsson kommer dit. Jag hoppas han lyckas bra med sina värvningar. Det är ju en bra Fantenberg, Hultström framförallt kan göra mycket nytta för dem tillsammans med Junland som är kvar. Brooklyn, Jung. Ah, är kvar eller Rattie, Ljung, Så Little. Eh, potential finns, Högberg är en av SHLs bästa målvakter också. Så att, eh, men det är mycket som ska klaffa för att de ska kunna bli bättre placerade. men jag, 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 jag jag vill nog ranka dem lite högre än Alva dock, men de kommer vara där nere, det mm. tror jag. Nej, mm. ja, jag vill ju hålla med Jonas. Jag tror också några placeringar är högre upp. Eh, annars så är det något eh, riktigt allvarligt fel, för jag, jag tycker de har fått in en del fina förstärkningar. Och, men sen är det ju som vanligt, då, då ska de här fortsätta också, eh, Block lite med de här, och producera, för att det, framåt sett så, eh, ja, Sådär. Mm. Tia har, har jag Brynäs där då. Två bra målvakter, in och fick hem med Lindbäck då och de har, de har ju värvat några bra backar också. Finska och Björninen, bra forward, men och, och de, de ska ju försöka avlasta det här Skott och Rudin och det här med något fler, Johan Larsson då naturligtvis som kommer att gå rakt in som första center. Det där. Brynäs, klassiska Brynäs. Ja, nej, jag tror de får problem. Ja, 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 de har ju fått in några bra spelare, tycker Johan Larsson är ju bra för laget på alla sätt. Men ja, jag tycker de har lite för tunt lag, måste jag säga. Jag, jag inte, tror inte att de kommer att, att komma högre upp i alla fall än det du säger här. Kanske till och med någon placering längre ner. Jonas? Mm, jag håller med. Det var ju storm där för förra året, ja, och så nu lugnar det ja, alltså sig lite. Ja, en... jag tycker det är lite konstigt att en sån klassisk förening inte kan lyckas bättre än vad de har gjort de senaste åren. Det är mycket av offensiven det har ju handlat om rödinskott skott som du säger. Men Larsson får vi komma ihåg, han har haft en undanskymd roll i Januari i många, många år och gjort det bra Det är som en fjärde men... Nu ska han in och vara och börja producera helt plötsligt. Det är inte det enklaste. Hålla i spelet! Ja precis, och det, det, det kan ju bli tufft för, för honom. Men förhoppningsvis då, för Brynäs skull och för Larssons skull så, så slår det väl ut. Men man kan nog inte räkna att han gör succé poängmässigt från början. Ni skulle kunna tänka er att vända på Linköping och Brynäs istället? Ja, faktiskt lite grann ja, så. Det jag. Skulle jag också. Ja. Mm. Nia har Örebro här, Bromé, Abolt, då var det är de som ska dra det här. Leo Karlsson har spelat i den första kedjan. Enroth kanonspelare, eh, målvakten, han var ju nästan bäst i ligan. Men... Då hade väldigt, väldigt mycket importer förra året. Har dragit ner lite på importer, men det, det är svårt att få den där feelingen för Örebro. Ja, de, men de har många unga killar som kan slå väl ut i år. Jag tänker på Forsmark, Elias Pettersson, framförallt på backsidan där och Leo Karlsson, som de är inne på, killen, som gör det jättebra där. Bromé är ju jättespännande och kommer troligtvis vara en av Sveriges bästa spelare. Han var innan han lämnade och kommer säkerligen vara det igen. Så att, men det är lite, det, det är för få spelare tycker jag offensivt sett som kan producera match efter match. De, gjorde, de blev av med Kovacs, eh, var en riktigt bra -spelare, så spelare Underhållare. Ja, underhållare. Sen vet inte jag riktigt vad, det hände någonting där som inte, som inte jag känner till. Du där har man. Ly lyckats att hålla tyst. Då. <laughs> ja. <laughs> ja. Ja. Fortsätt bro. Ja, nej men det, så är det ju. De, de, de har ett fåtal spelare som sticker ut och sen resten är, håller ju långt ifrån samma klass. Då. Sen, försvarssidan tycker jag ser lite sådär ut va. Vi kanske skulle ha lite längre ner än vad jag tippar dem? Ja, ungefär där skulle jag vilja mm. ha dem. Där. Mm. Nej, men det är, det är nog en bra position så här långt. 8HV71 har jag satt det är ju ett gammalt klassiskt motståndare för Färjestad. Du Jonas har ju spelat många riktiga krig mot dem. Lasta på målvakt Ortio, forwardsidan Mikkel Bödker som är rutinerad NHL-spelare, man har Tedenby, André Pettersson, men det är ett helt gäng där med, med, med lirare som borde höja på det här. Men baksidan då, André är ju en av dem. Men det är lite Martin som men lite, lite tunnare där. Men vad tänker du då Vi De ska tillbaka nu, hela, hela bygden där ska tillbaka. Ja, de gör ju en rejäl satsning och de ser väl intressanta ut, men man blir ju lite eh, konfunderad när de blir favorittippade, att de ska vinna SM-guld. Det, det tror jag inte att det kommer ske. Eh, några intressanta namn på forwardsidan naturligtvis, med Tedenby och André Pettersson. Och Ytterligare några där, men, men äh, baksidan är ju tunn, tycker jag. Det är, André är ju jättelovande, men en ganska liten kille, ung fortfarande. och Så, så Börjar och gå lite emot, så är det klart att då blir det tufft för en sån kille att ta, få ett för stort ansvar. vi Jonas? Uh, ja, jag tror... Uh, de kommer ju... Deras målsättning först och främst får ju väl vara att undvika kval neråt. Men spännande, eller spännande ska jag inte säga, det är kul tycker jag att Tedenby och Petersson kommer tillbaka. De har hjärtat i Jönköping och kommer säkert att bära det här laget offensivt. Sen tycker jag är spännande med Elvenes, se vart han står. Han var lite, lite, han är fortfarande ung så att han var väl åkt över utan att allt för många SHL-kännare kände till honom, så att det ska bli kul att se vad han kan ja, göra. Uppen, i och han har gjort lite poäng där borta. Ja, men han har gjort det bra och AHL, så att det är lite så här, um, konstigt att, man, att han inte har fått chansen kanske tidigare där borta, men uh, han är en stor talang och det ska bli roligt att se vad Sammen kan göra med honom. Ja, Tommy Samuelsson det där, där, ska vi inte glömma. Och, uh, HV är ungefär åtta, eller? Uh, du vill ha ja. dem neder, äh, jag tycker de... Uh, Utgångsläget? Ja. Ja. Uh, sjua har jag tippat Leksand. Uh, har ju problem på backsidan förra året, förstärkt av Anton Lindholm, har fått in Alsing. Sen har de på förvartssidan där har de mycket pulver med Camper och Rivi kommer ju in våra lider. De har bra spelare framåt där och eh, Leksand med det trycket. gick lite ur dem förra året. Ja, med. men jag tror ändå att de kan eh, var ganska så bra om de får ihop det. Det är ju det. Jag har gjort, vad han gjort en, och en och en halv säsong där nu som coach. Va? Så att, eh, han behöver sätta sin prägel på det där laget ännu mer så att eh, Alsing kommer dit också. Eh, bra back som har gjort några år i KL nu också så att eh, mm. ja Mycket hänger ju på Rivik, Camper och de här killarna. Så att, eh, men Ja, sexa, 7 någonstans där. Kanske, kanske, kanske lite lägre ner också. Det, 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 de är svårtippade tycker jag, Leksand. Alexan. Leksand, Tomas? Nej, de är, jag, jag tycker också de är svårtippade. De, de sprattlar ju till och vi kan göra väldigt långa perioder där de spelar väldigt bra. Men sen det, kommer de ofta in i ganska tunga perioder också. Sen, Eh, baksidan är väl sådär va, lite skadebenägna spelare där också med Ahnelöv och några till som ofta är skadade. Och det, ja, nej, och sen kommer ju hoppet att stå till Rivik naturligtvis, att han ska vara den stora fanbäraren där. Så att, eh, ja, de är lite tunna om inte deras nyckelspelare levererar. Runt strecket där eller? Ja, någonstans där. Ja, sexa 7 Uh, Jörgen Jönsson, mm. tränare första gången som huvudtränare. Då. Rosén kvar, kanonviktigt. Uh, Junge försvinner man. backar Koper, Lukas Bengtsson, så brukar de alltid komma med några senare här också in i säsongen här, Växjö. Ja, nej, de är precis som du säger. Det, <laughs> de ser ut på ett sätt när säsongen drar igång och så ser de ut på ett annat sätt när slutspelet börjar känns att uh... De är alltid lite svårplacerade, men de har ju tappat en del tunga namn faktiskt, som har varit bra för dem de sista åren. Men, men backsidan ser ju bra ut. Förvartssidan ser väl lite mer frågande jämfört med tidigare år. Alltså. Ah, ja, Gynge är ett stort tapp för dem. Även Pontus Holmberg eh, får vi inte glömma, som framförallt slutspelet för in säsongen i förfjol då. Ja, när de vann ja. ja. när de vann då var han fantastiskt bra. Eh, och även förrgår då, då tyckte jag han var bra En sån här dynamo. Där ja, han kör och kör och kör. Eh, men ändå, är, det är, frågan är, den stora frågan är ju vem som ska peta in puckarna från dem i år. Alltså det, Gynge var ju stabil, han gjorde alltid sina mål tillsammans med rosen som framspelare. Eh, men som Thomas säger, backsidan ser bra ut. Och de, jag tror säkert att Jörgen kommer få upp det till slut ändå, så att det kommer bli bra i slutändan. Då. Mm. Femma Luleå då och fick stryk i finalen av, av Färjestad där. De blev av med Omark, Lappište försvinner, Andreasson då, Andreasson och Omark, Andreasson mycket tack vare Omark. Det var ju en annan spel. Nu ska de komma in med kommar och de har Tyrväinen som det var roligt om de har till Färjestad. En riktig kanonspelare tycker jag. Det kommer bli ett annat Luleå nu. Ja, äh, bytet Omark, Komaro, är inte riktigt, äh, kan man ju inte jämföra. Nästan spelare. inte ja, men Det blir inte riktigt, det är helt olika spelartyper. Ja. Komaro är ju en sån kille som kryper in under skinnet på det, en, har, gjort en jätt, har haft en jättebra karriär bort i och genom att vara en pest liksom. mm. Så att, att han ska förväntas och, och peta in puckar och han kommer säkert göra sina poäng, men det är ju inte, det är inte därför han är i Luleå, utan han är ju där för att vara en, han kommer säkert att bli publikfavorit tillsammans med tur vägen där uppe. så att Men det är ingen poängmaskin. Så att fråga, är ett stort tapp för dem, definitivt. Ja, det här är ju riktig främlingslegion. Alltså, med hälften av spelarna är importer. Så att det, det är inte alltid så lätt att få ihop det. Det, det vill nog till att det blir bra från början och att alla köper Bulans idéer och så vidare. Annars är det väldigt lätt att det blir lite gruppbildningar och så där. Och att det kanske kan vara svårt att få ihop helheten. Mm, du ju på en och en halv kedja offensivt förut. Nu ska ju försöka spela på fyra. Mm. Ja, det ska bli intressant att se om de får ihop det. Mm. Men någonstans runt fem eller? Ja, någonstans där i mitten. Mm. Då har jag fyra, Frölundar, och Bra målvakt, Lasse Johansson. Sen så såg jag att de har en importer, Greco också. Som det, det, det sägs i Håll att han kanske inte riktigt är i än. Men sen har de ju Elder, Lundkvist, Lasu och är de jag ju Stommen. Men, eh, Borgman skadad back, det är ju en jätteviktig PS för dem. Men, och så det lärs, det Så bedömt tycker jag, Frölunda. Ja, som vanligt. Ja, det har varit det några år. <laughs> Nej, men de, de blir ju naturligtvis att räkna med. De har ju så pass eh, bra lag på pappret att de ska vara med i toppstriden. Det är Absolut. Sen har de ju en fantastisk målvakt som många rankar som Europas bästa. Så att det är klart att där är de ju väl rustade. Sen har de ju några av sina stora namn som är lite skadebenägna. Och Borgman och någon till där som man kanske vill få ut lite mer utav. Men är alla hela och friska och nu de får igång PP också där med Lärs i spetsen så blir de farliga. Mm, nej, jag håller med. Det Ett frågetecken jag har det kanske är lite så men Roger Rönnberg. Mm. Jag känner lite att han har varit där lite för länge nu tror jag. Han har överlevt sig ja, lite? Ja, jag vet inte om det om jag kan ha helt fel men en coach, jag vet inte hur många år han har varit där nu, men det, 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 Inne det, det, det är rätt länge. Och så att, det är väl om de kan vara lite trötta på honom. Men spelmässigt, om man går igenom spelartrupp och, och så vidare. Det, det brukar jag alltid börja längst bak och då har de en av en toppmålvakt i Europa som kommer hem och spelar i Frölunda. Det är ju väldigt, väldigt viktigt givetvis. Och sen så, för de vara friska och hela så kommer de vara med och strida i toppen, det är jag ganska säker på också. Han pratar med ett djup om allting, Rönnberg och sådär, men han skruvar detta fyra var för mycket eller för lite? Eller... Nej, han, vet, han snur, det snurrar lite. Ja, men jag vet som spelare, det är klart att en coach, är, kan, om det, kan man ju titta historiskt och se hur, hur länge en coach är kvar i samma förening. Det är, tio år är ganska unikt alltså. det, och, men, han, är, ja, han har gjort det jättebra, Frölunda, ska inte ta någonting ifrån Roger och, och Men sen om han överlever denna vintern eller hur det ser ut, det, det återstår att se. Ja, ju längre det är gått, ju, ju, ju närmare kanske är att få sluta. Det är ju så bara, man är överens om att det, det är en fall. favoriterna. Ja. Trea har jag tippat Rögle, Tambellini, Everberg, Zaar är ju kvar fortfarande och har ett bra lag men lite tunt, Jag ska väl in någon back här och sen så har hitta hittat någon transatlant ja, Det de är ju, de, de, de är rätt på det har varit de sista åren men de tappar ju också spelare men Rögle för dig då Jonas? Ett av mina favoritlag sista åren i SHL, deras sätt att spela. Jag tycker att det är underhållande att se Abbot-bröderna komma in där och fått lite mer struktur bakom. och Bra värvningar och det kommer hem killar som vill spela, Gerögle som är från trakten. Sen tycker jag att Dennis Everberg är en av uh, ligans bästa. Så att, uh, han uh, tycker jag är bra, ro, rolig att se på också. Så att, uh, stor och stark. Stor och stark, oöm, uh, um, uh, gör mycket mål framför mål. Liksom. Det, är inte, det är inte slagskott ifrån blå, utan det är, liksom, det är retur och styrningar och sådär. Så uh, Men Rögle kommer definitivt vara med där uppe i år igen. Sen, uh, sen får man se om det blir hela vägen. Men uh, topp tre topp fyra någonstans. Mm. Förögligt, Thomas? Ja, forwardsidan är ju... Man får inte glömma bort Anton Bengtsson där också, så ja. det, tycker jag är en utav seriens bästa spelare. Mm. De har några forwards, som är en bra blandning liksom. De har många som... De har spetsen och de har tvåvägsspelare, de har lite tyngd. Och så unga de, på väg in hela tiden. Ja, där har de ju varit väldigt bra och liksom få få igång de här yngre och ge dem chansen naturligtvis, förtroende. Backsidan, sådär. Målvaktssidan också lite sådär. Bra SHL-spelare, men ska du gå hela vägen så måste du vara topp. Och där är det väl lite kanske jag tror också, jag glömde säga, Marco Kasper är ju ett stort, mm. stort löfte de har där. Och han, får han spela som han gjorde avslutade förra säsongen och bygga vidare på det. Han blev eh, draftad tidigt av Detroit. Han kommer ju ha mycket självförtroende. Och, tar, och jag känner som, som jag var inne på med Abbott-bröderna där, att de kan det här. Eh, och, Peppa dem och veta hur de ska göra med unga killar så att jag tror att Marco Kasper kommer att bli en riktig sevärdhet. Det kan bli ett genombrott där varnar definitivt, du för? Definitivt. Mm. Etta, två har jag tippar Färjestad, jag återkommer till dem här. Etta har typ jag Skellefteå här och eh, Jonsson tillsammans med Hugg, som spelade med Linus Karlsson förra året, han försvann ju men då att man inne Möller det, men det, det känns som de har på väg med något bra igen, de, de hade ju, de, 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 de styrde ju verksamheten i SHL ett par år där, men sen har de varit på väg av, men de är lite grann på väg tillbaka igen. Ja, det, jag hyllade ju dem väldigt i fjol, tycker att de spelade en bra hockey. Det, det är fart och det är rejäla tag. Uh, nu har de, de har ju påbörjat ett generationsskifte på något sätt. Nu är ju Jocke Lindström och, och Möller och de sjunger på sista versen nu. Och, och de börjar ju liksom ge de, de bakifrån mer och mer förtroende och mer istid och så vidare, och med gott resultat. Uh, jag tycker det är ett ganska komplett lag egentligen. Bra målvakter, helt okej okay backsida, bra forwardsida. De har bra powerplay och så vidare. Så att jag, jag är övertygad om också att det är ett topplag att räkna med. Mm. Nej, jag håller med. Det är ett genuint bra hockeylag, känns det, som det är, De har sina toppar, de har bra backar, bra målvakter. Coachen, Olsson har varit där nu ett år och satt sin prägel på det. Liksom, kommer från efter flera år i Djurgården. Lite, det är lite annat eh, Djurgården kontra Skellefteå kanske med allt vad det innebär. Så han har fått vara där uppe nu med och satt sin prägel på laget och vet mer vad... hur bygden och allting fungerar där uppe så att eh, jag tror att eh, de kommer vara att räkna med, definitivt. Väldigt duktiga på att ta in spelare från allsvenskan och göra dem ett steg bättre. Och en del tar sig till NHL eh, via Ja, no, inte min Du ser ju Linus Karlsson i fjol, från Börg Karlskoga innan det. Så att, det var ju fantastiskt bra förra året. Så att, nej, det har ju varit, eh, historiskt sett, en bra plantskola också. Skellefteås ungdomsverksamhet, och slussade upp genom juniorlagarna upp till, till A-lag och sen vidare ut i Europa eller NHL. Det är en bra förening, ska jag säga. Mm, nej, vad det verkar. Där är Färjestad, nu har jag tippat om två är själv, men Färjestad, vad säger du Jonas, när vi börjar? Och, ja. ja, det kanske känns som att du tippar lite med hjärtat det. Det, det, Två Tvåa, jag skulle nog säga topp fyra, definitivt, det tror jag, men det, det ska slå väl ut. De har värvningarna de har gjort hittills, eller den här säsongen, det är många från allsvenskan. Björklund har ju varit uppe i SHL tidigare, eller i Elitserien hette det väl då. Men det är många oprövade på den här nivån. Men de, jag tror att de sprullar nog av självförtroende. Många som är kvar sedan förra året, när avslutningen som var. Och metall är kvar, som med Toto och Pelle där. Så att det finns ingen anledning att inte tro att de ska bli lika bra eller förhoppningsvis en bättre grundserie än vad de hade i fjol, men att kommer Jag tror också att de kommer att vara topplag, sen när de blir topp två, det kanske jag tar i, men topp fyra skulle jag nog mer säga. Ja, det är ju... Så här år så är det ju lite frågetecken, det, så är det ju. De har ju tappat spelare som var oerhört viktiga för dem, framförallt i slutskedet då när de fick allt att falla på plats. Som Rydal och Delaros, de gjorde ett fantastiskt jobb hos centersidan, så det är ju viktigt att kanadensaren Eli kan fylla en roll där på ett bra sätt. Centersidan är ju oerhört viktig att få allt att fungera åt bägge håll. Men Sen, ja, Wikstrand, får man hoppas, kommer tillbaka starkare och bättre än någonsin senare under hösten. Att Tomkins fyller rollen i kassen och så vidare. Så att det är ju det är lite sånt där som är för tidigt att säga än. Men, men det var oerhört viktigt att de fick behålla Linus Johansson och, som, och, äh, Länström. och Länström, ja, precis som äh, man ska ju komma ihåg att eh, vi pratade på det de hade en tuff, ett tufft seriespel, men det visade ju i slutändan när eh, Mitell kom in och, och Lennström kom där också, att eh, det finns ju kvaliteter för att och vara ett topplag och gå hela vägen. Sen, det behöver vi ju inte prata om nu i första programmet, vad som komma skall sen i slutändan av säsongen, men, men eh, Nej, de bevisar det för sig själva inte minst att de kan. Och, och, men det går ju inte att, att spela på halvfart, utan det, det är ju 110 varje dag som gäller. Och då Sen är det väl så, vi pratar placeringar här, jag har känslan lite grann att det kan, man kan, kan dela in serien i tre skikt. De sex första kanske ja. för sig. Ja. Sen är det ja. ett mellanskikt och sen är det mm. några som vi tror kommer att vara, kämpa i botten runt om sträckorna där. Och det, det, den känslan tycker jag, jag har i alla fall, att så kommer det nog att bli. Mm. Sen kan någon överraska åt bägge håll. Men transatlanter, Jonas. Ellie får ju en viktig roll. Han ska ju spela center och tappa Rydal och, och dela la mm. ja, jag, jag måste säga att jag är lite orolig där. Eh, vet inte alls. Stora fall. skor att fylla. Där är fram väldigt, ska jag säga. Och jag vet inte riktigt. Jag har inte sett honom spela. Jag har ju sett vad han har gjort tidigare, men inte. Och det. Det är inte enkelt. Han är ju rätt ålder, han är bara 27 år, så det är inte någon gammal som är på nedåtgående så sätt i alla fall. Men han har spelat ganska lite matcher de sista säsongerna och det är ingen poängmaskin där borta. Sen har han sett bra ut på de här matcherna han har spelat, vad rapporterna säger i alla fall. Så att, men det är, det är stora skor att fylla, eller skrisskor ska vi säga, med Rydal och De, de färsta Fjolårets Färjestad var ett lag som var byggt för slutspel. De lyf alla lyfte sig när slutspelet började. Du ser sådana här killar som Rydal och Delaros och Linus, vad viktiga de var. Trafiken blir lite ja, mer... Ja, men precis. Det är, det är, det är inget skönspel direkt, utan det är hjärta och hårt jobb och verkligen liksom vilja vinna. Det är då det syns. Och det frågan är nu, som vi var inne på med de här nyförvärven och de oprövade, var de, Förhoppningsvis slår det väl ut, men det, och det, vi får ju nog ge det här årets upplaga av Färjestad lite tid. Sen, så, sen publiken är publiken i Karlstad kanske inte den bästa på att ge tid, kanske. Där, du vet kritiken, om det inte börjar bra så kan det bli lite stormigt runt om och då är det också ett sätt att se var, hur reagerar mot det? Mm. Eh, Målvaktssidan Tomkins Hildeby, Hildeby där, blev av ditt gamla Toronto Maple Leafs mm. där och de verkar ju vara lite grann på det. Det blir stort direkt i Toronto när det är någonting sånt här va? Ja, ja, men det, så är det ju. Det är och ju han är ju rätt ung. Allting, allting, allting blir lite större när det gäller Toronto och Montreal där borta. När, det, när media är så mycket, en sån uppmärksamhet kring Maple Leafs och, och sådär så att han fick ju smeknamnet Hildebeest direkt så att det var ju roligt att se sen att och att de signade honom på så de tror ju väldigt mycket på honom givetvis efter. Han har ju inte gjort så jättemånga matcher i så alltså, och, och, och lyckas skriva treårskontrakt direkt så där så att det är jättebra. Men jag tror också att han kommer utmana Tomkins som första spaden här i vinter. Jag är inte så säker på att Tomkins är uttalad. Han kommer nog vara etta från början, men sen så är det nog en hälsosam konkurrens där skulle jag tro. Ja, det är, så är det ju. Det är, men det är ju bra att det är konkurrens på alla positioner. Men Hildeby har gått igenom dubbla höftoperationer och, och, och så vidare. Men sen så hör man med ett öra att han har en ruggig fysik. Att det måste ju finnas skalle på den killen. Ja, det visar han väl. Han var ju iskall de matcherna han fick stå i fjol. Han visade ju inga tecken på nervositet och sådär. Så det, det kan nog vara en vinnarskalle på den pojken. Storleken har han ju med sig i alla fall och det han visade upp i fjol så, så absolut så blir han ju att räkna med. Så det är ju bara att hoppas att hans utveckling fortsätter i, i, i rätt riktning så att säga. Så att... Baksidan här blir ju med med Virtanen blir av med Albert och så är ju Wikstrand... Det är mycket minuter att jobba om där och, och man har två stycken som ska täcka, Pocka, Lennström. Det, det gäller att någon av de här andra killarna tar det och lyfter det nu. Ja det gör det, alla, man hoppas ju att alla ska lyfta sig lite. Det är ju intressanta spelare de har fått in där med Bergqvist och Thornberg som har gjort det väldigt bra i Allsvenskan. Så att det, det får vi väl hoppas att de uh, uh, Ja, fyller den kostymen på ett bra sätt. Sen kommer ju Wikstrand och då får man ju verkligen hoppas att han också är i skick för att vara en toppback. Och då helt plötsligt så ser det rätt så bra ut. Joel Nyström får vi inte glömma bort heller. Nej. Han är en han ska säsong... med och ta det där En säsong till i ryggen nu på honom som har uh, verkligen utvecklats uh, positivt hela tiden. Och så uh, Han kommer ju kunna vara en stor back i år, om han får vara hel. Nej, jag håller med. Uh, och jag fortsätter på Nyström, det är, det är en stor talang. Så att, uh, och han har bara blivit bättre och bättre. Så att... Men som du säger, en säsong till på honom här nu då han kommer växa in i det ännu mer. Jag skulle kunna tro att han kan vara en ska jag säga att en är Han kanske göra landskamper till och med i år. för att Så bra tycker jag att han är. så Sen eh, Pocka är Pocka rutinerad. Eh, kommer göra sina Han, han kommer ju logga sina 20 minuter per match, eh, definitivt. Kommer eh, nog gå förmodligen att vara på pointen från ett ta PPn också. Ja, och det vet jag inte riktigt hur mycket han har spelat eh, tidigare. Han var väl mer tänkt som en defensiv eh, och täcka skott och, och, och täcka till bakåt så att säga, men för han, så är det ju med alla. Ja, får de chansen offensivt så vill de ju ta den och han har ju gjort det, gjort det bra på försäsongen och visat sig att det är ett jättebra skott också. Så att, eh. Sen är det ju som vi var inne på, Bergqvist gjorde det jättebra i Mora i fjol, eh, var över 40 poäng som back jag, så att, eh. Han har ju en offensiv uppsida också, bra skiskåkare och så vidare. Sen har Tornberg också gjort det bra i ja svenska, men det är ett steg till att ta. Gå från allsvenskan till SL. det som jag var inne på, du måste ge, du måste ge de här killarna lite tid innan du kan liksom ge en rättvis bedömning på dem. Mm. Det är kanske därför du måste ge Färjestad lite tid också? Jo men exakt, så är det. Mm. Går vi in på förvartssidan som vi var inne på här, tappar två, två tongivande centrar här då, i, i, som vi har sagt i Rydal och, och, och de Hur ser du i övrigt på forwardsidan? Ja, det ska bli otroligt kul att se Björklund. Uh, det vart, om man tittar i allsvenskan genom uh, sista 10 åren här så har han varit i topp i skjutligan 8-9 år dem i alla fall. Så att, uh, och jag känner ju igen honom sedan han var liten junior här i föreningen. Tillhörande gyllene 90-generationen. Ja, han exakt. Och var alltid en av dem som gjorde mycket mål och har ju fortsatt under sin hela sin karriär men ändå inte riktigt på sl nivå ändå. och Förhoppningsvis så, så tar han det här steget nu, han känns mer mogen. Han vet liksom, han, det är ingen ung sparvel längre utan han är ju 30 plus i alla fall nu. Så att, och har... Um, um, han har näsa för målet, han är OM, kommer att vara också en lite, kan krypa under skinnet på, på motståndarna också. Han, är, han räds inte det fysiska och, och tjafsar och går in framför mål och, och kommer att vara nyttig i powerplay tror jag. Du känner, du har sett honom spela mycket hockey? Ja, ja, Nej men det är ju, det är jättekul att han får den här möjligheten och, och det har han väl på något sätt jobbat sig till genom sina goda år i Allsvenskan, så det ska bli jätteroligt att se. om man har ju några i färskt minne som har gått samma väg tidigare då, som Karlkvist inte minst, och Oskarshamn som går in och gör 25 baljor, eller vad han gjorde första året. Och det, jag skulle inte bli förvånad om, om Björka gör 20. för han bara spela powerplay och, och få lite förtroende där och kunna växa med uppgiften, så kan han mycket väl bli en riktig målspruta här. Jag ser på träningen, han kommer ju förmodligen att spela och dels har han ett bra skott, men sen så är han obekväm framför mål för motståndarna. Ja, men det är ju lite som Jonas säger, han är inte rädd för att ta den obekväma rollen heller och in och böka framför mål och så vidare. Och, eh, han är stor och stark, rejäl. Sen jag tycker mixen är, är intressant, alltså bland forwards. Du har eh, raketer som Nygård och, och, och Lillis och de här med, med spelsinn och så också. Och sen, eh, har du lite oömma killar där med? Så att det, det, jag tycker det ser rätt så okej ut. Nygårdarna är ju femstjärnig nästan genom varje säsonger. Sen så finns det bara att det är Nilsson och Marcus Nilsson och Linkvist tycker jag. De, de har, har mer. Ja, fjolåret var väl inte deras bästa säsonger. Nu slutade det visserligen med SM-guld så att de är supernöjda ändå men rent individuellt sett så var väl ingen av de två, Linkvist var ju skadad mycket. Uh, och Lillis kom väl inte riktigt upp i samma nivå som han gjorde innan utlandsäventyret. Uh, uh, sen skulle jag vilja lägga till en uh, som ska bli intressant att se i år är Viktor Ejdsell, för han tyckte jag var... Sen Mittell kom in i fjol så tyckte jag att Victor var en av våra bästa forwards. Han fick en lite större roll! Ja, större roll, men han åkte definitivt mer skridskor än vad mm. han gjorde innan. Han var mycket stillastående under Pennerborns tid framförallt under så att Men när Mittell kom in så då började han röra på fötterna helt plötsligt och vara och fullföljde och han är ju så otroligt stor och stark och tung att möta och jag har läst lite kommentarer om motståndare i SHL, som vilken spelare de tycker är jobbig att möta i Färjestad. Många av dem, framförallt backar, de nämner ju, ju Etzell. Men, men då måste han nog röra på fötterna för att och, och vara den jobbiga spelaren. Och bra skott, han har ju alla verktyg i lådan och så att och, och kunna vara en dominerande spelare i ligan. Mm. Eh, först, kanske först kommer att få spela center då att börja med här? Ja, eh, varför inte? Det... Men vill jag ha in honom i, i smeten där, för ja, att ha biter man, för honom. vill man ju ha honom i, i, i läge, för att han har ju ett ruggigt skott. Det behöver det inte alls vara fel att ha honom där. Det är, han är stor och stark, bra räckvidd och sådär och kan vara bra i, åt, åt bägge håll. Så att det, det ska bli intressant att se. Mm. Det här med att försvara att guld, av, vad tror du Jonas? Ja. Uh... Färjestad är ju laget alla vill slå i år, så är det ju. De är jagade, men samtidigt så tror jag inte det är en uppgift som Färjestad räds. Jag, jag tror inte de tänker så här. Jag tror att de kommer in i säsongen med stort självförtroende givetvis efter hur det har gått eller hur det gick förra säsongen. Stommen är ju kvar. Sen, det återstår ju att se. Vi har varit inne på det tidigare, men de här tapperna... med Rydala och Delaros, hur, hur stora de tapparna är. Det, man, det kan ju märkas ju längre det går. Då. Ja, det är ju men sen, framförallt om det går lite tungt för laget. Då gäller det att man har folk som kan kliva fram och, och lyfta laget, liksom, och ta tag i taktpinnen. Då har vi ju Linus som vi tror gör det, eller vi vet gör det. Uh, men det är, vi, behöver, vi behöver fler. Jag tror att Viktor Ejdsell är också en sån kille som har varit här nu i flera Värmlänning år. Värmlänning också. Värmlänning också, är precis. Åslund givetvis. Är vi också där som är... Uh, han är inte den mest verbala kanske, Åslund, men han är ändå en ledare i laget och har varit här hundra år, på att säga, väldigt många år. Så 16, så. tror jag. Ja. Men, men Thomas, du har ju varit försökt att försvara några guld här. Uh... V vad säger du? V vad är viktigt att vi ska komma in på nästa? Ja, nej, men alltså som de, de, de säsongerna de har här innan och framförallt under fjolåret så, så tror jag många eh, fick en liten aha-upplevelse. Aha, det är det här som krävs för att gå hela vägen. Allting blev mycket roligare också. Ja, ja eller hur. De fick uppleva både förluster och kritik och det tungt och så vidare och sen så kom de in i, eh, när Mitell kom in och drev på lite grann och tydligare ordergivning och så vidare. De fick sina roller på ett tydligare sätt så helt plötsligt så gick det upp för dem att eh, vad som krävs för att vinna och har man upplevt bägge sakerna så, så tycker ju alla naturligtvis att det är mycket roligare att vinna och man vet också vad som krävs. Det tror jag är väldigt bra att ha med sig inför den här säsongen. Mm. Men det här med tålamod är ju viktigt att ha med sig. För alla andra lag byter ju också spelare mycket och behöver ett tag. Men en hyfsad start är viktigt. Absolut. Och också, du kan aldrig ta en dag ledigt. Utan när du kliver innanför dörren där, då är det där du har att ge för dagen. Det tror jag. Nej, fick så klart. är det ja, absolut. Det, det, det är inte alla kvällar att det kommer stämma och att, att det flyter på, men du måste alltid kunna göra jobbet. Sen, sen förlorar du, du kommer förlora matcher oavsett, så men man måste kunna gå in där och spela för för klubbmärket på, på liksom som du har. Och det så. finns tillräckligt många i laget som har stort Färjestad-hjärta. Ja, hjärta. absolut. absolut. Så jag, jag ser fram emot den här säsongen med, med stort Färjestad-hjärta också och vill att det ska gå jättebra för dem givetvis. Så att, och jag tror att det kommer göra det också. Men jag tror att folk runt omkring och även inom föreningen måste ha lite tålamod med de här nya killarna och så att de får komma in i det riktigt. Thomas Lundqvist, Jonas Höglund, stort tack för att ni tog er tid. Vi återkommer här om ett tag igen. Men till er andra då, ni fortsätter väl se Glimt TV på Telia, Zappa, Tele2. Vi finns på glimt.tv. Ni hittar oss på Youtube. Och det är hösten igång, nu kommer det att rulla lite av varje här. Så att ha en fortsatt bra dag och se fram emot en härlig hockeysäsong. Glimt Sports Hockeymagasin presenteras i samarbete med Råums Maskin, vi tar hand om era fastigheter, Elektra Lindblad och Motortrend.